Life and World, Lesson 3, Geography and Climate, Vocabulary. Listen and repeat. Växter. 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 Djur. Djur. Människor. Eld. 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 Is. Is. Sand. Kina ligger väster om Japan. Ryssland ligger norr om Kina. Italien ligger öster om Frankrike. Australien ligger söder om Ryssland. Det här är Stilla havet. Det här är Norra ishavet. Det här är Atlanten. Det här är Indiska oceanen. Mannen går i öknen. Det här djuret är i öknen. De här blommorna finns i regnskogen. Regnskogen ligger bredvid stranden. Det här är ett äppelträd. Det här är ett barrträd. Det här är ett apelsinträd. Vad växer här? Gräs. Vad växer här? Barrträd. Vad växer här? Apelsinträd. Vad sa läraren? Hon sa att den här växten växer i regnskogen. Vad sa läkaren? Han sa att jag ska ta den här medicinen 2 gånger om dagen. Vad sa polisen? Han sa att parken ligger mot väster. Mamman håller sin bebis. Vi håller en stor växt. Läraren håller en dator. De håller en karta över Spanien. Den där hunden är hans. Den där hunden är hennes.
den är min. Den här hunden är vår. Lesson 3. Geography and climate. Speaking. Listen and repeat. Var ligger Indiska oceanen? Indiska oceanen ligger öster om Afrika. Var ligger Norra ishavet? Norra ishavet ligger norr om alla världsdelarna. Var ligger Atlanten? Atlanten ligger mellan Sydamerika och Afrika. Först avgick mitt flyg från Mexiko. Sen anlände mitt flyg till Storbritannien. Sen tog jag tåget mot söder till Frankrike. Till sist körde jag mot öster till Tyskland. Var växer de här växterna? De här växterna växer i regnskogen. Var växer de här växterna? De här växterna växer i öknen. Vad sa läraren? Hon sa att den här växten växer i regnskogen. Vad sa läkaren? Han sa att jag ska ta den här medicinen 2 gånger om dagen. Vad sa polisen? Han sa att parken ligger mot väster. Vad sa läraren? Han sa att Storbritannien ligger i Europa. Vad sa läraren? Hon sa att Egypten ligger i Afrika. Jag håller min katt. Flickan håller blommorna. Vi håller foton av varandra. Kan du hålla den här? Tyvärr, jag kan inte hålla den. Kan du hålla den här? Ja, jag kan hålla den. Vems segelbåt är det här? Det är hans. Vems händer är det här? Det är hennes. Vems leksaker är de här? De här bilarna är våra. Den här bollen är vår. Vems instrument är de här?
blommorna är mina. Gitarren är min. Den där hunden är hans. Den där hunden är hennes. Den här hunden är min. Den här hunden är vår. Lesson 3. Geography and climate. Pronunciation. Listen and repeat. Vems katt är det här? Det är hennes. Nej, det är hans. Förlåt, det är min. Är den hungrig? Ja, det är den. Träd är stora växter. Det här är en liten växt. Några växter har blommor. Några växter har inte blommor. Vad sa han? Han sa att tåget till Tyskland är försenat. Vad sa han? Han sa att du måste ta medicinen. Mannen går i öknen. Det här djuret är i öknen. De här blommorna finns i regnskogen. Regnskogen ligger bredvid stranden. Var tog du det här fotot? Jag tog det i öknen i Mexiko. Var tog du det här fotot? Jag tog det i regnskogen i Brasilien.